social hållbarhet är väldigt viktig för framtida produktion i det att glömmer man människan och att hon har en vilja och att hon vill växa och bidra i bästa fall, men att hon måste skydda sig när hon känner sig hotad, då kan man bygga hur avancerade system som helst, men de kommer inte hålla, för människans fria vilja kommer dra åt ett annat håll. Vi får inte glömma att social hållbarhet handlar om värderingar, och värderingar är det som kommer styra teknikutvecklingen. Min forskning handlar om gränslandet mellan social hållbarhet och produktionsergonomi. Min bakgrund kommer från ergonomi och jag är väldigt intresserad av hur människan kan må bra och samtidigt verka så effektivt och så bra som möjligt i ett tekniskt system. Och ett produktionssystem är ju ett väldigt invecklat sådant, väldigt fascinerande. Det är alltid någonting som pågår, som behöver underhåll, som behöver förbättras. Och där finns ju helt enkelt mycket jobb att göra, även när det är bra. För att hela systemet tillsammans med människan ska verka som en framgångsrik helhet. Social hållbarhet är ett nytillskott kan man säga, som lägger på en ytterligare dimension på det här. Och det här går ju på något sätt ett steg längre ut ifrån att bara tänka sig den fysiska ergonomin och den kognitiva, till att tänka sig vad är de stora frågorna som vi måste brottas med. Och en av dem rotar sig i demografiutvecklingen i världen och framförallt i Europa då, det är mitt nuvarande perspektiv. Jag har ju ett litet knep när jag berättar om det här. Jag har en specialsydd kostym som var med i en presentationstävling som jag nu även använder i föreläsningar, till exempel när jag ska förklara vad är det som är roten till att vi är intresserade av social hållbarhet överhuvudtaget. Den här kostymen är i stort sett att jag klär ut mig till ett stapeldiagram och då visar jag befolkningen i Europa. Och den kurvan visar att det är ganska många fler som är medelålders och uppåt än de som har fötts de senaste decennierna. Och parallellförskjuter man den här kurvan så inser man ganska snabbt att när de unga kommer upp i arbetsför ålder och ska in i arbetsmarknaden och de äldre går i pension, då får vi plötsligt ett väldigt gap där vi inte kan fylla all den kompetens och alla de platser som krävs med det nya tillskottet av de unga. Det här betyder ju dels att de unga får mycket mer att välja på och olika industrier i stort i samhället kommer skrika efter arbetskraft hos de unga. Så de får mer att välja på och de kommer bli mer kräsna. Och då står produktionsindustrin inför ett litet problem i och med att den dras med en bild av att kanske inte vara den mest attraktiva karriärvägen i livet. Länge har man sett produktionsindustrin som stället där du hamnar när du varit skoltrött och ändå behöver tjäna pengar. Och den bilden måste ändras, för det stämmer inte längre. De som jobbar i produktion nu får allt mer sofistikerade uppgifter. De måste övervaka, de måste kontrollera, de måste kvalitetssäkra och de måste ta egna beslut som operatörer. Så jag tror att från industrins och akademins håll så måste vi faktiskt vara lite vakna för att de här stora ändringarna kan komma. Och för att de ungas respekt ska bibehållas för att produktionsindustrin är en av våra starkaste arbetsgivare och en av de största bidragarna till samhällets ekonomi, så måste produktion i Sverige verka relevant för dem. Annars kommer de inte se det som en framtida arbetsplats de vill verka i. De äldre som befinner sig i produktion idag, de har ju sett stora förändringar ske de senaste åren och det kan väl ligga till grund för en viss pessimism hos en del. De tror att ja, vi som är äldre är väl inte attraktiva på arbetsmarknaden, det är bara de här yngre som hoppar mellan olika anställningar. Och jag tror att man måste värdesätta det faktum att när man stannat länge på en arbetsplats så har man byggt upp en hantverksmässig kunskap som är väldigt, väldigt svår att ta till sig på en 4 veckors kurs. Och den långtidskompetensen måste man värdesätta mycket högre i svensk produktion. Dels för att kunna föra ut de kunskaperna på ett smart sätt via de här nya teknologiska landvinningarna till alla som börjar på en arbetsplats. Och dels för att man på något sätt visar att hantverk är någonting som man måste stanna kvar här längre för att tillgodogöra sig. Och då blir det värdefullt att arbetskraften stannar kvar mycket längre och faktiskt når det här mästarstadiet som det egentligen handlar om.